Dröm eller mardröm kan det bli idag. Ska vi börja med drömlottningen kanske? För de som inte vet hur det funkar så bygger ju lottningen på att det finns 4 så kallade sidningsgrupper som då länderna har sorterats i. Och de här är rankade från 1-4 beroende på hur länderna är rankade på FIFA:s sammanställning över de bästa landslagen. För att det ska bli jämna grupper kvalitetsmässigt då. Och Sverige tillhör ju den näst sista sidningsgruppen, sidningsgrupp 3. Och i den första gruppen då så är det ju högt rankade länder helt enkelt. Mm. Där har vi Ryssland, Tyskland, Brasilien, Portugal, Argentina, Belgien, Polen och Frankrike. Och där finns det ju på pappret svagare länder som Ryssland. Så jag skulle säga att Ryssland, som Sverige känner från EM-kvalet, skulle vara en bra motståndare där. I grupp 2, Spanien, Peru, Schweiz, England, Colombia, Mexiko, Uruguay och Kroatien, så känns Peru som ett optimalt motstånd från Sverige. Sverige med grupp 3. Och sen i grupp 4 då, så finns det också en ganska spännande blandning av bra och mindre bra länder. Serbien, Nigeria, Australien, Japan, Marocko, Panama, Sydkorea och Saudiarabien. Och där framstår Saudiarabien som det sämsta på pappret. Så Ryssland, Peru, Sverige och Saudiarabien. Och då tror jag att Sverige skulle vara mer eller mindre garanterad att gå vidare. Mm. Men vad är mardrömmen då? Där finns det ett väldigt spännande alternativ i och med att Spanien är överraskande nog, med tanke på hur bra de har varit de senaste åren, i grupp 2 på grund av att de har fallit i världsrankingen. Så det skulle kunna finnas en mardrömsgrupp med Brasilien, Spanien, Sverige och sen det på pappret svåraste landet där nere, Japan till exempel. Mm. Och då skulle Sverige behöva slåss om topp 2-positionerna med Brasilien och Spanien, och då skulle det krävas en monsterbragd för att gå vidare. Det känns inte jättesannolikt. Alltså, det kommer vara så svettigt idag klockan 16 när lottningen äger rum, känner jag nu. När jag hör mardrömsscenariot. Nu tänker jag negativt kanske. Men sen så har det också varit en del kritik mot det polska landslaget inför lottningen som äger rum idag på eftermiddagen. Berätta, vad är det? Ja, man vet inte om det är medvetet eller ej, men de kan ha stått bakom en riktig kupp. Det är ju nämligen så att ett lands placering på FIFA-rankingen hör ihop med resultaten som man gör. Och länder som spelar många träningsmatcher riskerar ju dels att förlora de här matcherna och därmed falla i rankingen. Eller så är det också så att träningsmatcher, i och med att de inte är officiella tävlingsmatcher, också kan göra att även om du vinner så kan du falla på rankingen för att matchens betydelse är så låg. Polen har dock löst det här genom att inte spela några träningsmatcher överhuvudtaget egentligen i år. Vilket innebär att de sakta så här smygit upp och hamnade på topp 6 till slut. Vilket inte riktigt matchar spelarmaterialet de har. Nej. Och på så sätt har de rankats högre än till exempel Spanien. Trots att alla vet ju att Spanien är ett betydligt bättre landslag än Polen är. Så de har lite lurat systemet. De erkänner ju inte själva att det är det beror på. Men det är ju en väldigt smart kupp ju. För då kan de ha undvikit tuffare motstånd på grund av det. Busigt av Polen. Mm. Men vi har ju flera grannländer i turneringen, både Danmark och Island. Kan det vara så att det blir ett nordiskt derby och att Sverige ställt mot dem? Nej, i alla fall inte i gruppstadiet. Danmark, Island och Sverige brukar befinna sig på likadade positioner i FIFA-rankingen. Vi är ungefär lika bra. Så vi har hamnat i samma sidningsgrupp, grupp 3. Så det krävs att länderna går väldigt långt för att de ska mötas. Vilket är lite trist. Ja, men om vi går till final och möter Danmark där så blir allt klart. Liksom. Ja, absolut. Det var... kan någon ha sig. Ja. Men du, alltså... Om vi ska titta lite på VM nu då och hoppas att vi tar oss ganska långt. Vad har vi då för chanser, tror du? Hur långt kan vi ta oss? I och med kvalspelet där vi ställdes mot på pappret betydligt bättre nationer som Holland och Frankrike och senare playoffet Italien, så har Jan Anderssons landslag visat att I enskilda matcher så kan de utmana de allra bästa lagen. Det är det som är skillnaden mellan ett långt seriespel och ett turneringsspel. Att sämre lag har en större chans för att man spelar bara en gång mot varandra. Så jag skulle säga att vi har relativt goda chanser. Sen hänger det lite på om Zlatan väljer att spela eller inte. Det är den eviga. Ökar chanserna då? Jag tycker att de alltid ökar just för att vi har
tagit oss till VM genom framförallt en defensiv stomme. Medan anfallsparet Marcus Berg och Olof Toivonen är hyggliga men inte mer. Med Zlatan skulle vi ha en världsklassanfallare som skulle skrämma alla landslag. Och när vi tittar på världsklass, vilka andra toppspelare kommer vi få se och kunna njuta av i VM? Då? Ja, vi har ju bland annat Cristiano Ronaldo, regerande Europamästare i Portugal. Han är ju 32 nu, så det här kanske är hans sista VM. Annars skulle han ju vara 37 då, i och med att han kommer 33 när VM spelas. Nästa VM 2022, så det kanske blir en stor avskedsföreställning för Cristiano Ronaldo. Sen har vi ju extremt många spännande spelare. I Brasilien har vi till exempel Neymar. Argentina som tog sig vidare i sista stund har vi ju han som brukar klassas som världens bästa spelare, Lionel Messi. Så det är en hel del hyggliga spelare som inte spelade med i VM. Så är det ju, bland annat på grund av att Italien åkte ur. Men de allra bästa spelarna i världen är ju med. Vem vinner då, till slut? Jag skulle säga att det står mellan Tyskland och Brasilien. Det är det förutsägbara svaret. Men Tyskland har ett så pass stabilt lag. De har så pass bra blandning mellan etablerade världsstjärnor och talanger. De har en coach, Joachim Löw, som har varit där i herrans massa år, som kan sitt lag jättebra. Så Tyskland är mitt grundbett.